tror jag. Ja, det ska vi göra. Och nu så ska vi åka vidare till det som jag, när jag var liten, så trodde jag att det här var min stad. Filipstad. Rimligt, ja. Rimligt. Jag pratar alltid om att den gamla tennisspelaren Magnus Norman. Jag har sagt det 10 gånger i det här programmet att jag kommer från Filipstad. Mm. Men jag hade varit, där, men jag kan tänka mig att den här vita limousinen ändå röner viss intresse i lilla Filipstad. Mm. För, det gjorde det faktiskt, för Nya Värmlandstidningen gjorde den här artikeln: vems är limousinen? Det här är ju inte en sån limousin som du glider runt med på Stureplan, Axel. Jag har inte körkort, så jag är inte i närheten ändå, men det hade jag nog inte gjort ändå. Den har varit med om lite mer, kan man säga, än de här väldigt, väldigt lyxiga varianterna. Och det visar sig då att den här limousinen tillhör Gabriel Danielsson Karlbäck, som är 22 år gammal, och Alexander Fällman, som är 20 år gamla. Som vi säger, välkommen till Efter Fem till, killar. Varför, om vi börjar med dig, Gabriel, varför skulle du säga, köpte du den här limousinen? Nej, men vi köpte väl mest bara för att ha något roligt att åka i, som är billigt, som man får plats mycket folk i. Åker upp och dricker öl i ungefär. Är det det ni använder den till i nuläget? Ja, bara det, i princip. Men du säger här i Nya Värmlandstidningen att det mest är jobbigt. Hur nöjd är du med ditt köp egentligen? Jo, men jag är väl skapligt nöjd. Kom jag undan billigt i alla fall med det. Så det får väl vara nöjd med det lilla. Nej, men det är skapligt nöjd ändå, skulle jag säga. 6 av 10, tror jag. 6 av 10, det är ändå bra. Vad får ni för reaktioner då när ni ser den här, när folk ser den här limousinen, Alexander? Jo, men det är folk som kollar lite grann, och oftast folk som tycker den är ful, tänker jag. Men det är ju inte den vanligaste bilden du ser ute på Gärta, så. Mm. Och Alexander, den verkar ha varit med om en del. Funkar den överhuvudtaget? Ja, inte just nu då, men det... Varför inte just nu? Han har funkat. Det är någonting som läcker någonstans i växellådan. Är det värt att fixa det då? Ja, det skulle jag väl säga. Det kan ju vara gött att vara ute och åka i den. Ja, vi får hoppas att det löser det. Det tappade vi bort, Gabriel, också. Men stort tack för att ni var med oss båda två och berättade om er vita limousin, alltså. Gabriel Danielsson Karlbäck och Alexander Fällman i Filipstad, alltså. Underbart. 6 av 10, det tar med mig. Ja, det är tillräckligt bra. Ja, men verkligen. Så ska man leva sitt liv. Du vet vad?